Sommargalan. Nu är det dags igen för en fest som i år blir större än någonsin, med massor av stora svenska artister. Okej, då kör vi. Och välkända komiker. Perfect. David och Kristin är värdar för en hel kväll där humor blandas med allvar. Och det är det den här kvällen handlar om. Humorgalan, söndag klockan 8 i 4.